I och med att 4G-näten blir snabbare så ställs också större krav på antennerna. För en snabbare 4G-router innebär också att man har fler stycken antennanslutningar. Och ofta så ser man idag 4G-routrar med åtminstone 4 stycken 4G-anslutningar. Och för den typen utav 4G-uppkoppling så behöver du en ordentlig antenn som har 4 stycken antennelement i sig för att få vettig prestanda. Och ska du då sätta den här i ett fordon, ja då blir det svårt att kanske montera 2 stycken puckantenner. Det blir inte särskilt praktiskt. Man vill ju hålla nere antalet genomföringar genom taket. Ska du montera den här antennen i ett fordon till exempel, så behöver du en robust antenn som klarar väder och vind och även snö och is naturligtvis. Den här antennen då till exempel, den har en gummipackning i botten och en rejäl kontramutter. Och sen har den 4 stycken anslutningar för 4G. Så om det är en seriös puckantenn du är på jakt efter för att montera in en snabbare 4G-router i ett fordon, då kan det här definitivt vara ett alternativ. De här antennerna och fler antenner i serien hittar du på vår hemsida www.induo.com. Där kan du även chatta med vår kundtjänst eller slå oss en signal för mer information. Ta hand om dig. Tack och hej.